Så, nu ska vi ta och klippa lite klor. Är ni med mig, Cesar? Vem ska vi börja med? Ska vi börja med dig? Jag ska klippa det. Ja. Mm. Här har vi alltså lilla Jessie. Ah. Jag tycker det är jättebra att göra så här när man klipper klorna. För om de bråkar så behöver man inte hålla fast dem som man får lov att göra när man är i knä. Utan, åh, duktig tjej. Ja. Bra, duktig flicka. Duktig tjej. Så, första tassen klar. Då tar vi tass nummer 2 här. Jag använder en vanlig nagelklippare. Jag tycker det är väldigt bra. Jag känner att jag får bättre grepp med det. Mm. Men det är väl en smaksak. Oj, vilka långa klossingar du hade. Så. Det händer ju ofta att de inte tar dem mot hela vägen ut. Sista klon vill man inte vara med längre typ. Så fin. Du är så duktig. Du är så duktig tjej. Så. Oj, nu kom det en katt till här. Du får vänta lite på din. Så nu börjar hon bråka lite grann här. Nu behöver jag bara hindra henne lite grann här. Nu är jag på sista klon. Så, bra. Duktig flicka, det gick jättebra. Så. Då är Jessie klar. Så. Junior. Så. Ska vi ta vi nästa katt i rakning. Här har vi Junior. Det är vi ner här. Jag är liksom stöd här. Det är så bra. Så, vi ser vad han säger. Så, duktig pojk. Åh, vilken duktig. Så jag brukar rekommendera att man gör så här. Dels får man ju väldigt bra arbetsställning. Vi kan se om någon av dem tänker bråka eller om de tänker vara så här snälla. Matte ser ju lite halvdåligt ibland också. Och då gäller det att man är försiktig. Så. Klämmer ut klon lite bara så här. Det syns kanske inte exakt hur jag gör, men det vet väl alla som har en. Måste få fram klon lite grann för att se vad man ska klippa. Så. Duktig pojk. Oh, duktig kille. Ja. Ja, du är så duktig du. Som sagt, jag gillar att göra så här. Det blir så lugnt och fint. Om de inte är lugna och fina direkt så blir de det efter några gånger. Duktig kille. Sen brukar jag faktiskt avsluta när jag klipper allihopa. Då brukar de få godis. Så, duktig. Så. Jason. Mm. Ja, säger du. Mm. Så, Jason är en stor kille. Tar upp hela bädden nästan. Så duktig. Åh, så duktig. Han kommer att bli riktigt stor. Precis som sin pappa. Han är också stor. Så. Duktig kille. Då tar vi den här tassen. Oj. Ja, det är duktig pojk. Oj. Det är bra om Matte har lite koll på sina egna fingrar också. Hur? Vad långa ni var. Matte var ju fuske här och klippt klorna. Ja, de växer jävligt fort nu. Det märks verkligen skillnad på när de är yngre och äldre. Tycker jag. Eller jag är lite på individnivå faktiskt. Vi har ju två katter inne hos moster. Ingemars moster. Och där växer den ena mycket mer än den andra. Så. Det är väl så. Helt enkelt. Mm. Du tyckte du var. Ja, du tyckte gull. Du tyckte. Mm. Så.
Jätteduktig. Och du har fått redan. Ska vi se här vilken... Joker. Okej, nu jag lånar dig. Här. Ja, vi tar bebbarna först. Här. Så. Och Joker. Den där behövdes inte klippas. Så. Så. Bra. Du är så duktig. Som sagt, jag kan verkligen rekommendera att göra så här. Mycket bättre än att ha dem i knä. Man står mycket trevligare själv också. Så bra. Vad gullig. Ta in på sista här. Så. Nu filmar jag Ingemar så vi vet det. Så du inte säger något dumt. Så, vad duktig. Ja, vad duktig. Ja. Så, då ska vi ta in några vuxna då. Vi ser hur de tänker bete sig. Ja, du brukar kunna vara lite bråkig ibland. Det kan du tänka vara snäll eller om du tänker vara bråkig. Ja, ja. Margot kan faktiskt vara lite busig ibland, men det brukar gå bra. Och just det här är väldigt bra att ha bädden då. Än att jag ska ha en knä att brottas med. Eller hur? Ja, hej gubben. Du är så duktig. Ja. Du är jätteduktig. Den där var fin, den där var bra. Jag vet inte vad du har gjort, hörs lite ner dem, själv. Ja. Ja, det kanske inte var så länge sedan du klippte dig. Det är så. Kan vara så. Eller det var det ju. Vi var ju skjutsringen. Det var det. Vi var ju till veterinären och tittade på tänderna. Så därför är det inte så länge sedan på. Det får du se. Oj, fin ut. Det... Jag klippte han inte. Han tyckte att det var lite otäckt. Ja, du är så tyktig pojk. Ja, det går bra det här. Ja, en gris. Ja, det är gris också. Åh, vilken duktig. Så. Ja. Och han klar också. Ja, gör vi. Ingemar, vill du hjälpa lite? Nu blev det rätt iväg. Tjena. Du är färdig du? Eller? Ja, han var färdig. Så, har vi The Big King här. Jolly. Ja. Du är ju också relativt nyklippt. Så vi ser, vi går igenom här. För att få visa att han är duktig i alla fall. Så det är jag. Ja, du är så duktig så. Ja, ni är så duktig. Ja, ni är så duktig allihopa. Ja, nu ser jag. Där har du en som stycke lite. Så, ja, så fin. Där har du lite grann. Ja. Oj, inte vad bråkat med varann nu eller? Vad snäll på varann. Oj. Ta bort fläckarna här till då. Så. Vad duktig du är. Har du på somne? Va? Har du på somne? En duktig misse. Ja. Så. Okej, nu ska vi se. Jag ska... Nämen, hallå. Var snäll på varandra. Katter leker ju lite hårt med varandra ibland. Nu ska vi se här. Nu ska vi göra så här. Lägga här.
ska de få lite godis nu. De var ju duktiga. Nu har vi den. Nej, den var fel bit. Vänta lite. Där var den ju. Så, kom då, min sisar. Här. Kom. Kom då. Oj, vilken fart det blev. Oj, det är inte modrösa det. Det stämmer då. Så, torkad kyckling, de älskar det. Så, ja, det var bara det jag ville visa. Tack och hej!